Sådär, då är vi tillbaka igen. Mikael heter jag och just nu så håller vi på att gå igenom scenarier till Swedish Masters 2021 från den här boken, Match Play Guide. Jag tänker också att är ni osäkra på scenarierna så kan jag alltid komma dagen innan på Entmot och fråga mig så kan vi titta på scenarierna tillsammans. Det går också att testspela scenarier dagen innan. Just det, pool 2 består av tre scenarier: domination, capture and control och breakthrough. De här scenarierna handlar om objektiv med lite olika twist. Om vi börjar med domination, här är alltså spelplanen att den är uppdelad och man ställer upp egentligen på sin planhalva. Som vanligt så går ni igenom arméer och ni går igenom terrängdefinitionen, så det inte blir några otydligheter här. Men sen så kommer det att sättas ut fem objektiv. Och då slår ni båda en tärning 6, den som har högst börjar sätta ut objektivet. Och det är precis som Elms of Ancient Past att det ska inte vara, det måste vara 6 inch från kanten. Och 12 inch från något annat objektiv. Sen när första spänn satt ut så alternerar man. Sen har man fått ut dem, då är det dags att slå igen. För att välja sida och börja sätta ut sitt första warband. Och sen så alternerar man warbands. Så den första spelaren som valde sida sätter ut ett warband och sen så låter man den andra motståndaren sätta ut warband på sin sida. Upp till 24 inch. Just det finns ett centralobjektiv också. Glömde bort det. Ja, så spelar man och när någon motståndare har reducerats till 25% då är matchen slut, eller om det skulle vara så olyckligt att hela armén blir raderad. Alltså man får 2 victory points för varje objektivmarkör som man är 3 inch ifrån. Och då ska det inte vara någon fiendemodell där. Man får också victory points för att om man har man en gubbe som inom 3 inch från ett objektiv, men fienden är där också, då får bägge spelarna en victory point. Skadar man motståndarens general får man en victory point, men lyckas motståndaren rädda sitt wound med en fate så får man ingen poäng. Dödar man fiendens general så spelar det inte någon större roll, utan man får fortfarande bara en victory point. Och om man lyckas bryta sin motståndare så får man en victory point. Så här spelar det faktiskt ingen roll om man blir självbebruten eller ej. Domination som sagt. Sen har vi Capture and Control. Det är en variant på det här. Det är scenario 9. Jag vet inte om jag slår upp det. Samma procedur här, men här har man fixerade objektiv. Men i alla fall, här har man 5 objektiv. Och här handlar det om kontroll av objektiv. Så det innebär att man går in och sen så kommer man i baskontakt med objektivet, då är den kontrollerad, så då kan man egentligen springa därifrån och man har den under sin kontroll. Men det som är klurigt här när man sätter upp sitt warband, så den spelare som får det högsta tärningsslaget, väljer sida, ska sätta ut sitt första warband, slår en tärning 6. Slår man 1-3, då måste man sätta ut 12 inch från mittenlinjen på sin sida. Om man slår 3, 4, nej, 4, 5 och 6, ursäkta, så får man sätta ut på hela sin sida vad man vill. Och alltid naturligtvis så är det 6 inch från kaptenen som leder warbandet. Det har jag inte sagt, men det är viktigt att komma ihåg. Också alternerar. Och man håller på tills en utav arméerna är bruten. Och då slår man en tärning 6. Eller en tärning 6 och på 1 och 2 så stannar striden då. 2 victory points för varje objective marker som man har under sin kontroll när det är slut.
Och man får en victory point om man skadar generalen eller dödar en motståndarens general då. Och också här ett poäng för att bryta sin motståndare. Och sen så har vi Breakthrough, ett av de nyare scenarierna. Återigen så delar man upp spelplanen på mitten. Man har fyra objektiv. Eller man får en victory point om man har mer modeller än fina modeller inom 3 inch från varje objektiv i sin egen deployment zone. För varje objektiv på mittenlinjen så får man en victory point om det är mer vänliga modeller än fina modeller. Om det minst finns en vänlig modell och ingen fin modell, 3 inch, i den här mittenpositionen, så får man två victory points. Och är man på motståndarens sida, och om man har fler vänliga modeller än fina modeller inom 3 inch, så får man två victory points. Och lyckas man ha en, åtminstone en av sina modeller inom 3 inch och ingen fin modell, så får man fyra victory points om man befinner sig på motståndare, helt innanför motståndarens sida. Återigen, skada general är bra, då får man en victory points. Räddad av fate, då får man en victory points. Men dödar man generalen får man nu två victory points. Spelar lite mer roll här. Och bryter man motståndaren så får man en victory points. Ja, ja, det var den här. Det var alltså pool 2. Domination, Capture and Control och Breakthrough. Vi säger så, och i nästa video så kommer vi in på Pool 3. Och då ska vi prata lite mer om objektscenarier istället för objektivscenarier. Det är ni. Tack för mig. Likea, skriv en kommentar med funderingar. Kolla in vår sponsor också. Jag har inte sagt först nu. Men gör det. Jag lägger ner länken under här. Så ses vi. Tack och hej. Morsning för den här gången.